Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video där vi kommer ta oss an en liten utmaning. Vi kommer skapa en helt ny save till Sims, och inte bara nog med att vi kommer göra liksom vi ska fylla varenda tomt med familjer som vi skapar tillsammans och allting, så ska vi också göra det helt utan CC, så att bara för att jag vill att ni ska kunna liksom ladda ner husen, familjen och allting, så kommer vi göra. Och jag är verkligen ett CC-fan, jag älskar att ladda ner möbler, alltså för att bygga, för att ha större utbud och så. Men så det kommer vi göra helt utan. Så att vi kommer idag sätta igång, vi kommer börja med Willow Creek. Där som sagt, jag har gjort en familj som jag kommer presentera er för snart. Som jag då ska göra ett hus till. Så det blir första familjen som vi gör i denna saven. Och sen så får vi se hur snabbt eller hur långsamt det går. Om ett hus tar en video eller fler. Vi kommer märka helt enkelt. Men så i alla fall. Så jag ska hoppa in och presentera för familjen. Och sen ska vi sätta igång och bygga. Okej. Okay. Så vi är inne hos familjen. Vi har då Klara, vi har Adam och lilla Jesper. Det här är första familjen. Klara jobbar som lärare. Adam jobbar som polis, eller som i spelet så är det ju kriminalinspektör. Och sen har vi lilla Jesper som då älskar att liksom naturen, att han vill bli verkligen jätteduktig inom scouterna. Så att jag har även gjort då liksom en liten klubb där kommer vara scouterna för just Willow Creek. Så jag kommer att göra en grupp för varje stad. Så i alla fall. Så här har vi den första familjen. Jag gjorde att Adam är lite äldre än Klara, men samtidigt inte för äldre. Utan de börjar närma sig bli vuxen ålder. Och för att tänka att jag vill ändå att jag gjorde lite story att de träffades när de gick i skolan och ja, och sen har varit tillsammans sen dess. Som sagt, det har varit väldigt svårt. Jag gjorde familjen utan CC. Jag är ju van vid att ha liksom alfa CC med håret, kläderna och allting, men allt detta är CC-fritt, så i alla fall. Så vi kommer börja sätta, vi kommer välja denna tomten, så ska vi bygga ett litet hus. Jag har en bild där inspirationen, där jag har inspiration från. Och sen så kommer vi liksom försöka hålla kanske något visst tema, jag vet inte. Vi får se hur det blir i alla fall. Så låt oss hoppa in och börja bygga. Okej, okay. Så detta huset som jag tänker är egentligen mindre än vad jag... alltså vad jag tänkte skulle ha. Men vi ska se om vi kan få det att fungera ändå. Så vi hoppas det. Så får vi se lite som sagt hur det... Frågan om man skulle gjort något sånt här kanske. Så i alla fall. Så att det jag kommer göra är ett 2-sovrumshus. Men att tanken är kanske då att jag får se om jag får. Jag hade velat fått in ett kontor, eftersom att Klara jobbar som lärare, så hade jag velat haft att hon liksom, och att han också kanske också behöver via jobbet eller någonting. Så hade jag velat haft någonstans där de faktiskt kan typ sitta och ja, men göra såna sitt arbets, liksom allting som de behöver, arbeta, rätta läxor och såna här saker. Så förhoppningsvis så kommer det kommer vi få plats. Men vi får se lite, jag har inte riktigt tänkt ut planlösningen helt. Så den får vi liksom se lite hur den blir senare. Men så vi testar oss fram lite helt enkelt. Men som sagt, det kommer vara ett enplanshus. Men så får vi se lite. Som sagt, jag brukar ofta ha 2-våningshus bara för att jag tycker om att ha typ så här sovrum och sådana saker uppe vid liksom på övervåningen. Så vi får se lite hur vi lyckas med det. Som sagt, det kommer vara lite ovanligt.
Men som sagt, jag hittade liksom, jag hittade den här planlösningen på huset som jag verkligen typ så gillade. Så jag tänkte så här, vi testar. Enda var att det var bara ett sovrum. Och det var inte riktigt det som jag hade tänkt, men jag tänkte så att om jag gör det lite större, tänkte jag, så kan jag nog så kan vi nog göra det till två sovrum förhoppningsvis. Hur tänker jag med taket där kanske? Vi får nog göra så kanske. Okej, så. Det jag inte vet riktigt är hur jag tänker med vilka dörrar och fönster jag får ha. För jag vill nästan ha ett visst tema på alla. Så jag vet att jag vill ha liksom så här. Jag tror jag vill ha någon dubbeldörr. Kanske typ någon sån här. Kan det, när det fungerar inte riktigt som utedörr kanske. Jag tror vi vill ha någon trädörr. Men som ändå är... de här känns lite för moderna. De här känns lite för stora för detta huset kanske. Vad tänker man? Kanske vi skulle behöva ta en enkel dörr. Kanske. Vi får se. Vi kanske ändrar det sen. Så. Okej, vi tänker fönster. Jag vill ha egentligen några stora fönster. Och jag tänker... egentligen hade jag velat haft några som hade sån här på sidorna. Vi hade kunnat typ tagit de här. Fast jag hade velat haft typ så. Frågan är om vi ska köra på typ vitt. Och sen typ kanske även där. Nu vet jag inte planlösning ännu. Så vi får se. Alltså jag bara satt och tänkte på det när jag bestämde att jag skulle göra... när vi skulle göra detta, att jag skulle göra en helt ny save. Så tänkte jag bara, komma på det bara... Gud vad det är. Det är så många tomter som man ska göra. Så det är ju inte bara alla hus. Utan det är ju även liksom... det är ju alla parker, det är alla alla typ så här, restauranger, bibliotek, allting. Så gjorde vi huset lite väl högt kanske. Så kanske. Så det kommer bli kul. Jag tror att jag kommer liksom utvecklas väldigt mycket inom byggandet med, för jag bygger typ aldrig, jag vet inte hur ni gör, men jag bygger typ aldrig de här liksom allmänna tomterna. Jag har byggt någon restaurang och sådana saker, men inte liksom jag har inte byggt, är de här för långt ner? Nej, det är nog bra. Men i alla fall så jag bygger liksom aldrig sådana tomter och sånt. Jag hade velat haft något större. Vad vill du ha för fönster där uppe? Jag hade som velat haft något runt. Eller typ något sånt. Okej, det var jättestort. Det här är för litet. Finns inget sånt stort. Runt liksom. Typ no- för den där kändes en... kanske någon sån. Finns det en sån där matchar? Ja, kanske. Kan man ha en sån på andra sidan med? Ja. Nej men som sagt, jag har byggt liksom någon restaurang och man har byggt något café och sånt, men jag har inte byggt liksom så här, tänkt typ spa, bibliotek och alla de här grejerna. Så ja, det kommer bli spännande. Se hur liksom hur man kommer handskas med det. Vad tänker vi man skulle ha för, jag vill ha typ någon sån här panel. Blir detta för mörk färg? Mot vitt. Jag vill liksom inte att det blir nästan för lantligt, va? Kanske så. Jag tänker jag kommer ha massa typ så här trä och sånt sen, så att då blir det fint liksom. Så tänker jag att jag funderar på att göra
Klaras typ så här, göra en bror eller något till henne, så kanske jag skulle bo typ så här snett över gatan där han och hans familj bor, så att de kan umgås med varandra. Finns det inte så vanligt typiskt vitt? Det är det här jag tänker på, tror jag. Oj, vad högt det var. Finns det inte det lägre? Är det det högsta? För det känns jättehögt staket, eller? Kanske inte. Kanske inte. Så att i alla fall, det hade varit kul att typ så här, att ha att kanske de också har något barn som är i typ med i scouterna. Så de kan liksom umgås med varandra. Så att jag funderar på att man skulle sätta dem någonstans i närheten helt enkelt. Finns det... Det är ju typ de här som är marsch, fast varför är de tvärtom? Kanske man skulle, om man har dem helvita. Typ här. Och sen ska vi även ha där. Det känns som att jag sätter fönstren så långt ner. Och sen så typ ett där. För jag tror inte jag vill ha dem där. Vad säger man? De här där, jag tror jag bara vill ha dem på framsidan. Och sen typ, alltså enkla såna här. För jag hade velat haft typ fönster med blommor här på baksidan, tror jag. Känns lite trevligare faktiskt. Typ så. För vi har dem ändå här liksom också på sidan. Och sen kanske vi kunde haft en sån där. Så. Okej. Men så då tänker jag lite att jag tror, alltså i den här saven så kommer jag nog ändå göra typ så att jag ska försöka göra lite typ så att vissa är släkt med varandra. Kanske har vi liksom någon liten drama någonstans mellan liksom vissa familjer. Så blir det lite roligt. Okej, vi ska se. Frågan är på tak. Vad vi vill ha för... Kanske typ de här. Jag brukar inte använda den färgen. Vilken färg blir det jag ska ha på den då? Eller skulle man ha vitt ändå? Jag tror man ska ha vitt ändå. Något sånt. Skulle vi ta ett fönster även på den här sidan kanske? Det enda är att jag tror vi kommer få ta de här, för att om min tanke är att detta ska vara köket, och då vill jag att, då vill inte jag att fönstren är liksom mot skär, eller vet du, mot köksbänken, så jag tror det kommer få bli de där också, så typ så. Vi ska se, så tänker jag kanske typ någon typ sån. Det kommer bli intressant att jag tror att byggandet i sig är nog inte så farligt att köra utan allt nedladdat och så. Men det jag kommer ha svårt för, det är nog alltså all inredning. Alltså jag tänker så här, alltså alla sängarna och såna saker. Att inte ha någonting nedladdat med till liksom överkast, och alltså det är mycket typ så här om när man tänker soffor, alla de här grejerna som jag tycker så att sånt som man har laddat ner för att man själv tycker liksom så att utbudet, Sims har väldigt dåligt utbud på såna saker. Alltså jag är så här, jag har väldigt mycket mods, jag har väldigt mycket alltså allmänt CC nedladdat liksom, för att jag tycker att det saknas mycket helt enkelt, och då kommer det bli väldigt spännande att nu inreda och sånt utan, så ja, så det blir spännande se hur vi hanterar det här helt enkelt.
Så. Vi kan sätta det så här. Okej, så vi börjar då komma någonstans på liksom på huset. Alltså jag har ändå satt typ så att de har en del liksom pengar, så att vi behöver inte oroa oss jättemycket för den delen. Okej, vi sätter så. För jag vill ändå liksom att så här, jag tänker att familjen har liksom typ så här sparat till till att köpa detta huset helt enkelt. Så jag tänker att där får det inte vara något problem allt. Till att, liksom, att de har ändå köpt huset. Det är klart att de, liksom, de flyttar inte in i ett tomt hus. Liksom. Hade vi, åh, sånt där är i och för sig mysigt annars. Det där är lite gulligt. Men finns det inte med, jo det finns med vitt. Kanske så. Alltså jag vill typ på ett sätt ha ett fönster här. Det känns så tomt här. Men, vi kan sätta ut något annat istället. Så, då placerar vi ut lite. Skulle vi kanske göra planlösning först? Jag vill se lite hur jag tänker att det... för som sagt, jag tänker att detta är köket. Och sen så tänker jag att... sovrum. Hade väl haft typ något. Kontor. Vi ser något typ så här. Är detta för stort vardagsrum? För jag tänker typ att toalett, tvättstugan, kontor, sovrum, vardagsrum, korridor och köket. Tänker jag typ. Sen får vi se. Kanske får justera det lite. Vi får se. Men det är lite så jag tänkte i alla fall. Frågan är vart man ska komma in. Typ därifrån. Och sen ut till köket. För jag tänker man skulle ha något kök där de även sitter och äter. Så är väl typ tanken. Med planlösningen. Vi får se om vi justerar eller inte. Man hade kunnat dra in att den är liksom att alla rum är, att korridoren blir att man tar bort den här. Gjort det här. För man hade kunnat gjort, men då är det fönstret där. För att jag tänkte annars kunde man gjort typ så här. Att man satte rum där. Och sen så tvättstugan är liksom efter badrummet. Men vi får se. Så vi ska se om vi kan sätta ut även lite fönster här. Typ så. Vi sätter ungefär typ så. Det enda är att jag vet inte vad jag känner om att ha såna fönster i badrummet. Men hur som helst. Så. Så då börjar vi bli liksom klara med liksom inredningen. Eller vet du det? Då är vi klara med typ så här, ifall vi har gjort planlösning och grunden. Så då tänker jag att vi börjar placera lite i typ trädgården och sånt. Vad har de för... alltså jag hade velat typ... Ska jag ändra till... Nu bygger vi på våren. Då är inte egentligen alla... träden och sånt är inte så fina. Varför valde jag inte att göra sommar? Okej, så jag ändrade till sommar istället. Så att träden kommer att se lite finare ut. Så låt oss se, jag vill hitta typ ungefär liknande något träd och så. För jag tänker att den här familjen är ändå typ så här att de... de känns väldigt typ så stabila. Det här kommer nog vara typ det stabilaste, typ normalaste eller vad man ska kalla det. Familjen.
som vi kommer ha, känns som. För att känns som att de vet liksom vart de har varandra. De liksom har liksom köpt sitt hus, de har ett barn. Ja, hela den här grejen liksom. Så det känns som att den här familjen kommer nog inte ha så mycket drama. Om man jämför med vad tanken är kanske att vissa andra familjer typ kommer ha. Så får vi se lite. Det kan ju ändras. Vi ska se. Så. Alltså min tanke är att jag vill verkligen typ så att det ska vara mycket blommor och sånt. Inte så kanske mycket just av de gröna växterna. Kanske vi skulle sätta ut typ såna här. Jag vet inte. Okej. Än så länge, det känns typ som att vi bara har gjort typ en typ ett fyrkantigt hus typ. Men jag tycker ändå det blir liksom rätt lite hemtrevligt så. Låt oss se om vi kan hitta något mer. De här är i och för sig rätt fina. Jag ville ju ha haft något mer. Lite blommor där kanske. Jag tror inte vi vill ha massa växter på huset. Oj. Kanske i så fall typ haft här. Lite grann typ där. Så. Okej. Så vi ska se. Så tänker jag att vi placerar ut lite. Jag tänker att de typ även skulle vara rätt. Typ så här. Tänka på naturen så att de har så här olika. Att de sorterar soporna och sånt. Så. Kanske haft en annan. Liten brevlåda typ så. Alltså jag vet inte om ni märker att jag älskar att göra typ alltså ha mycket i blommor och sånt i trädgården när jag bygger hus. Det är typ det bästa jag vet. När man verkligen gör det typ. Och det. Massa växter. Nu försöker jag ändå vara väldigt. Typ. Alltså minimalt med det. Jag vet inte om det syns men. Det försöker jag i alla fall. Så. Jag tänker typ att här ute. Jag tänker eftersom att. Hon är lärare. Jag tänker att hon kanske skulle säkert vara någon. Typ så här lärare i. Varför glitchar du? Typ kanske typ så här en biologi eller någonting så jag tänker att jag skulle vilja haft kanske att de ska spela typ så här och han som är polis kanske skulle vara lite logisk så där så tänker att de skulle kanske sitta då typ så här sitter och spelar lite schack tillsammans på den här på liksom på altanen för jag tror att de liksom inte annars är kanske här ute jättemycket. Kanske vi skulle sätta ut och ha typ så här någon typ soffa. Men att de inte är såna här som kanske går ut och verkligen sitter i. Har ingen van. Jo, här har vi soffor. Kanske inte sitter här ute. Då är de heller mer typ ute i trädgården. Skulle jag tänka mig. Så kanske bara ha någon så här vanlig soffa så. Lite schack. Och sen så typ mer kanske typ så här växter. Så ska vi se. Kanske kunde haft eller den här kanske är lite för nej. Nej men jag gillar den. Det gör jag. Så. Så kanske skulle vridit den här så. Så jag tänker att de inte har typ hur mycket som helst ute liksom på altanen och sånt utan att de kanske med typ så fall de är inne eller så gör de grejer så kanske de åker iväg. Jag tänker att de liksom har ett minimalt hemma liksom.
Har vi någonting? Oj, den har varit stor. Låt oss se. Varför är alla så jättestora? Typ någon sån. Kanske haft någon typ så här, någon lampa vid dörren. Hade kanske varit fint. Någon så här typ vägglampa. Så. Finns den med mörkare träd? Det gjorde den. Och sen även typ kanske här. Finns det någon mindre sån liknande? Den finns bara... Hur är den här? Är den likadana? Den funkar ändå. Så där. Okej, okay. Så det är frågan om vi skulle haft någonting här också. Eller hur det... Det känns typ som att det kanske blir lite tomt, men samtidigt så, jag vet inte. Okej, okay, så låt oss se här. Flyttar ut dem kanske dit. Jag hade nästan velat ha haft typ så här en basket korg, men jag vet inte riktigt hur det hade funkat. Det hade funkat. Om vi flyttar ut buskarna. Kanske sätter dem typ mer åt det hållet. Och sen så haft... Jag tänker ändå att Jesper skulle vara ett typ såhär... Eftersom att han är med i scouterna och gillar att vara ute. Att han inte bara kanske vara ute för typ såhär... Fiska och sånt, utan att han även då liksom är lite sportig av sig. Så tänker jag sådär att... Han fick tjata upp sina föräldrar och flyttade till det här liksom att... Få en basketkorg, liksom kunna vara ute liksom här. Då är han ändå också att när de spelar schack så kan han spela basket och familjen liksom samtidigt är vid varandra. Så ja. Okej, okay. Så till baksidan av huset. Då ska vi se. Jag tänker att typ att här kanske vi skulle satt ut typ att hon, jag tänker att hon, att Klara typ skulle ska vi strunta i dem och istället typ så här placera ut typ så här någon tomatplanta, någon paprikaplanta, liksom att lite grann så allmänt, inte för mycket men lite grann. Så tänker jag att hade varit lite liksom fint. Tycker jag alltid är nice. Vi ska se, jag tänker att vi placerar ut lite gungor. För jag tänker att Jesper som sagt vill gärna vara ute väldigt mycket. Så alltså det enda problemet jag tycker är att gungorna är så jäkla stora liksom i spelet. Typ något sånt. Jag vet inte riktigt om vi ska göra typ en, liksom en grillplats. Eller om man mer skulle... ha lite mer typ kring att plantera och sånt. Jag funderar om vi skulle gjort typ en grind så att man kan liksom springa över. För vi har ändå typ, jag gillar med detta är att du har ändå den här platsen. Jag tänker att om Jesper och deras familj, eller så Klaras typ bror och familj bor typ här borta, så kan de ändå mötas upp. De kan liksom så här springa över hit liksom och ropa på varandra och springa över och leka och sånt. Så jag vill ändå typ ha den här grindplatsen. Så tänker jag att vi ändå gör det. Och sen så sätter vi buskar här. Jag tycker så att buskar gör det ändå lite mer typ så här privat på något sätt. Så. Inte genom staketet kanske. Typ så. Något sånt. Jag vet inte riktigt, som sagt, skulle vi göra en grillplats och så?
Och sen så att de ändå, jag gillar liksom tanken av att de ändå gör väldigt mycket tillsammans, typ så att de ja men typ har vissa så här, dagar i veckan de grillar och sånt och kanske bjuder över då som sagt typ kompisar och sånt, att de ändå är väldigt typ sociala av sig. Så det gillar ändå den tanken. Ska vi kanske ha så ut typ som att de parkerar cyklar här någonstans. Typ bara någonstans här. Så. Och sen så även kanske göra typ en som ser ut som att det är Jesper som typ är här. Han ställer liksom nära, redo att dra liksom. Så. Okej. Så där. Så som sagt, jag känner så här att vi behöver inte, jag kanske inte ha för mycket i trädgården. Samtidigt vill jag ändå känna typ så att de de har lite grejer som de ändå typ kan de kan grilla lite, han kan liksom gunga och sånt. Så att det ändå känns som att det ändå liksom ska vara familjenärt. Typ så. Det behöver liksom inte vara för överdrivet liksom. Har vi något mer? Sätta någon fotboll. Kanske någon här så att de kan ha kasta vattenbollar på vattenbollar? Vattenballonger på varandra typ. Typ så. För jag vill inte ha massa typ för mycket lantligt och sånt. Heller. Kanske att de kunde ju haft att de kan hänga upp tvätt och. Men frågan är om jag skulle haft det på typ framsidan. Istället. Eller typ haft en typ där. Typ så. Och sen sätta ut kanske några fler blommor typ här vid. Jag vet dock inte vad vi skulle göra den här ytan. Den kanske blir... Kanske man kunde ha haft en sån arbetsbänk. Att man liksom ändå har en liten hobbyhörna ändå. Att du kan liksom, att jag kan tänka mig att Adam kanske håller på lite och gör. Smider lite grejer liksom när han inte jobbar. Han har lite som en hobby syssla. Kan jag tänka mig. Så där. Jag undrar om man kan använda den även om de är placerade där. Så där. Så vi har ändå kommit en bra bit. Jag tänker att vi kommer liksom pausa här. Och så vi har ändå kommit en bit, så jag tänker att vi kommer pausa här och att nästa gång kommer vi fortsätta att liksom göra insidan av huset. Så vi har ändå liksom gjort själva liksom utsidan av huset. Vi har liksom basketplanen och allting. Lilla trädgården och med grinden ut där vi kan springa över till liksom lekplatsen. Där Jesper kanske träffar sina kompisar. Så jag tycker ändå liksom att från att jag först tyckte att det bara såg ut som ett fyrkantigt hus typ, så tycker jag ändå att det liksom, det blev rätt mysigt första hus. Nästa gång så har vi då att vi tänker att vi skulle göra, jag får se om jag kommer justera planlösningen lite mellan
Men sen så tar vi oss an på insidan och gör klart det. Så första delen är avklarad i alla fall. Jag hoppas ni har tyckt att det var intressant och kul att hänga med. Så att, för jag vill ändå att ni ska vara med på detta. Det ändå liksom kommer vara kul. Har ni liksom tips på hur ni känner sig att vilken stil på olika. Jag tänker att vi, inom det här kvarteret kommer vi liksom hålla den här stilen. Något kvarter kommer vi ha modernare hus, en lantligare. Ja, vi kommer gå igenom olika slags stilar på hus. Men nu vill jag ha väldigt typ så här familjevänligt i första kvarteret. För att jag tyckte det passade till den familjen. Den här familjen, så det här kvarteret kommer nog vara väldigt mycket familjer som har ett unga barn och så. Så i alla fall, så tack för att ni har tittat. Så får ni ha det jättebra tills nästa avsnitt. Ha det bra!